Vi har Kristina med här, så du kan berätta vem du är. Jag är sjuksköterska och jag är med här för att jag jobbar med drogtester, missbruk, både med alkohol och droger. Ja. Därför är jag med här. Och vi har en fråga om ni skulle kunna få drogtesta dig. Om ni ska få drogtesta mig? Ja, ni får gärna drogtesta mig. Och då gör vi så att du måste ha en toalett. Okej. Ska vi göra det på en gång? Ja, det. Blir du orolig, Linda? Jag är lite överraskad. Du behöver också bli över, kanske. Jag måste berätta lite grann vad det jag testar då. Det är amfetamin, hasch, opiater och benzodiazepiner. Ja. Och det är en sticka bara som man läser av. Ja. Och så visar du till innan... Men du, jag känner, jag struntar i. Okej. Ja, jag känner, jag är så jäkla, jag vet inte. Jag bara kände det. Varför då? Jag bara kände det. Ja, nej, men jag kände det varför. Så att det var allt. Ja. Men du, vill du inte ställa upp på? Nej, jag känner inte det nu. Varför då? Därför att jag kände att det blev lite för personligt här och jag är jämnsvettig i skjorta och allting. Jag kände inte det. Vi kanske kan göra det senare till. Okej. Men... är det ändå viktigt att ställa upp när det idag sker drogtester på arbetsplatser, i skolor och så? Jo, det kanske det, men jag kände inte för det nu vid det här tillfället. Jag kände det bara att ta av mig och stå genomsvettig på en toalett med främmande person. Nej, det kände jag helt enkelt inte för. Så att det handlar om min personliga integritet, och när det gäller drogtester så tycker jag att det är någonting som man verkligen ska hitta rätt balans på. Mm. Och det är också någonting som man måste vara väldigt försiktig med när man lagstiftar. Mm.